Flamländerna är tokiga att äta och dricka. En rejäl portion pommes eller fritjes som det kallas här kommer alltid väl till pass. Men Flandern är mer än fritjes, öl och choklad. Vi heter Leif och Anna och bor sedan 16 år tillbaka i Gent. Vi skulle stanna i 2 år men trivs så bra här så vi är kvar nu. Och det flamländska köket överraskar oss fortfarande. Köttbullar till exempel. Med fritjes och en stor klick majonnäs. Kan ni tänka er det? Så gör de här. Alla svenskar som kommer besök hos oss serveras de äkta traditionella rätterna från Flandern. Musslor, tomater och tångräkor, andiver med skinka och ost. Eller något inte fullt så klassiskt som de gigantiska köttbullar med tryffel och champinjoner. När våra döttrar med familjer kommer på besök så ser vi till att ha det bästa av wienerbröd och tårta hemma. I varje gatukostning finns det bakeri. Ibland överdriver vi kanske. På söndagarna strövar vi från den ena marknaden till den andra. Antikmarknaden, bokmarknaden, blomstermarknaden och grönsaksmarknaden. Efter marknadsrundan blir man törstig och som av en händelse har vi här världens bästa öl, vad Carlsbergs än tycker. Delirium, Westmalle, Löjte Bockbier, Trippel Karmelit. Varje öl serveras i sitt eget speciella glas och det är väldigt viktigt. I Flandern tar man ej av sig skorna inomhus när man går på besök, men för det bästa ölet på puben då gör man ett undantag. Kaffe beställer man i första hand för den goda pralinen som man får till, i alla fall jag. Egentligen passar praliner bra för varje tillfälle. Till exempel till svärmors födelsedag. Om något som behöver gottgöras. Eller bara för att du känner för det. Flandern och särskilt Gent är fullt med överraskningar och udda upplevelser. Det går till och med en spårvagn till Moskva. Men till Moskva åker vi inte nu, utan först bär av till Sverige på semester med ett proppfullt bagage. Ja, för att förstå att Flandern är mer än fritjes, öl och choklad måste ni själva komma hit för att besöka och uppleva det. Läs våra tips på visitflanders.se.